Hej allihopa och välkomna tillbaka till Funktionsvaras YouTube-kanal. Jag heter Sofia och här på min YouTube-kanal berättar jag om hur det är att leva med NPF-diagnoser. Och i dagens avsnitt, tänkte jag faktiskt inte prata om mig själv, utan hur det är att vara förälder till barn med autism. Nu kanske ni tycker det är underligt, för ni som tittar vet ju om att jag själv inte har barn och framförallt ingen barn med autism. Men jag tänkte ändå prata lite om det ämnet eftersom det ligger mig ganska varmt. Jag har ju mött mina föräldrar som har haft mig som har autism, och jag har mött andra föräldrar också som har barn med autism. Och eftersom jag själv lever med diagnos så tänker jag att jag kan sprida lite kunskap om hur man kan tänka och hur man kan bli en bättre förälder om man har barn med autism. Det första jag vill säga är att är man förälder till ett barn med autism så ska man verkligen sträcka på sig, för jag är säker på att man gör så himla gott man kan för att ta hand och ge sitt barn de förutsättningar det behöver. Som förälder vill man ju alltid sitt barn det bästa, och det kan vara ganska tufft att få reda på att ens barn har en autismdiagnos. Och autism kan ju låta lite skrämmande. Min mamma blev till exempel, när hon fick reda på att jag hade Asperger, som är en form av autism, jätteorolig. För när hon var ung så fick man lära sig att autism var den svåraste formen av intellektuell funktionsnedsättning. Alltså de som hade svårast handikapp. Och hon tyckte inte alls det stämde på mig. Men det beror ju på att jag är högfungerande och har en högfungerande autism. Och AST, som står för autismspektrumtillstånd, som är liksom samlingsnamnet på alla autismdiagnoser, innefattar ju så mycket som jag som har Aspergers syndrom, en form av högfungerande autism, som betyder att man är normalbegåvad men har ändå liksom de här sociala svårigheterna av autismen. Sen finns det ju de som har, jag vet inte om man säger intellektuell funktionsnedsättning också, men att man inte är normalbegåvad utan kan behöva lite extra hjälp och stöttning i skolan och kanske gå på särskolan och sådär. Och där är vi ju så glada i dagens samhälle att det finns så pass mycket hjälp och stöd att få. Men jag tänkte inte lägga så mycket fokus på det här just om det är högfungerande autism eller inte, för det spelar ju egentligen inte så stor roll, och jag personligen tycker inte alls att det spelar någon större roll vilken typ av autism man har. Så jag hoppas ingen tar illa vid sig att jag nämner högfungerande och att vissa inte är det. Jag nämner det bara för att jag måste ju berätta att det finns olika typer av autism, att det är ett sånt stort och brett, nu försökte jag visa med det, spektrum i hur mycket hjälp och stöd man behöver och vilken typ av hjälp och stöttning man behöver. Autism spektrumtillstånd, det är ju ett väldigt brett diagnos, och själva S-et, spektrumet, det som man säger, autism spektrumtillstånd, ska föreställa regnbågens färger. Att det är alltså så mycket som ingår inom autism spektrumtillstånd och att det är svårt att beskriva exakt hur personer som har någon av de diagnoserna som går där under egentligen fungerar, för att det skiftar från person till person. Så det är lite svårt att exakt identifiera, och att jag ska säga för er nu just det här och det här ingår inom autism. Men den stora grejen inom autism som ingår, det är ju det här med sociala svårigheter. Man har svårt i sociala sammanhang, läsa av koder, till exempel kroppsspråk och vad folk menar. Man kan ha svårt med ironi. Vissa har svårt om folk kommer för nära när man står och pratar. Medan andra kanske själv går alldeles för nära andra. Att man har svårt med de här gränserna och vet inte riktigt hur man ska agera i sociala sammanhang. Och det kan ju vara svårt när man är barn också. För som barn utgår man ifrån på dagis och sådär att man ska leka och umgås med jämnåriga. Och det är väl då man först börjar märka att ens barn är annorlunda. Många med autism föredrar att leka för sig själv. Och det kan ju vara till stor del att man väljer att leka för sig själv, i att man inte riktigt vet hur man ska göra i de sociala sammanhangen. Hur ska jag få kontakt med de andra kompisarna på dagis? Hur ska jag agera nu? Själv är jag ganska inriktad i mitt mönster, vad jag bör säga och vad jag bör göra. Men det har ju tränat upp genom åren att så här agerar andra när de är i sociala sammanhang. Det gör ju att jag är så pass social som jag är idag, eller klarar mig ute i samhället, att jag har tränat upp det där. Men som liten har man ju inte det. Och då kan det ju vara jobbigt som förälder att märka det, att ens barn kanske hamnar utanför på dagis och man känner sig
otillräcklig som förälder. Och särskilt när man ska lämna iväg sitt lilla barn på dagis. Min mamma berättade om det, att jag var alltid jätteledsen. För min mamma var ju min trygghet. Man behöver liksom rutiner och struktur om man har en autismdiagnos. Och hon var min struktur och det jag hade bott med under de åren när hon var mammaledig. Och hon hade tagit hand om mig. Så hon var ju liksom min trygghet och den som hållde upp min vardag. Så det blev ju jättejobbigt när jag hamnade på dagis med många andra barn att umgås med. Och personal som jag inte kände mig trygg med och som kanske var sjuk någon dag och kom nästa. Och alla har ju lite olika regler också, vad som gäller och vad som inte gäller. Och där är också olika med dagispersonal. Någon säger, ja men visst får du leka med den här dockan. Medan någon annan säger, nej men den ska vi leka med imorgon. Man har alltid olika regler och det kan vara jättesvårt för barn med autism. Nu har det börjat spridas också det här med att man ska ha rätt till att ha assistans även på dagis som man har autism, vilket jag tycker är fantastiskt, för att en assistent kan ju verkligen ge en vingar. Om det blir för mycket, det är för mycket liv och rörelse runt omkring, kan den ta en till sidan att man kan leka själv eller kanske behöver gå och vila mer än vad de andra barnen på dagis gör. Dessutom kan ju den hjälpa till och stötta till i sociala sammanhang. Bara att någon säger till en, men bör inte du gå och leka med han nu, eller hon ser ut att vilja ha någon att leka med, ska du inte gå dit? Och kan vara lite med och stötta upp kan ju vara fantastiskt. Men det kan vara väldigt svårt att få rätten till en assistent. Och att man får kämpa mycket som förälder. Men det tycker jag verkligen kan vara värt att kämpa för om man ser att sitt barn behöver det. Sen är ju nackdelen också att inte alla får sin autismdiagnos så pass tidigt som på dagisåldern. Och då kan man inte få den stödet och hjälpen man behöver. Så där är det ju verkligen samhället som måste bli bättre på att snappa upp barn med autism. Men en av de större, svårare grejerna med autism som jag tänkte prata om nu, det är ju det här att många med autism har svårt att kommunicera och kommunicera verbalt. Och just den här närheten som man vill känna som förälder. Om jag själv får barn någon gång så skulle jag ju uppskatta om min unge kryper upp i min famn och ger mig en kram och säger, jag älskar dig mamma. Men en sån grej kanske inte ens barn med autism gör, för att det är jättesvårt för det barnet att känna den typen av närhet och veta om att det är så jag ska göra för att min mamma ska må bra och ska känna sig trygg. Så där kan det vara andra saker man får snappa upp som man lär sig att barnet gör för att ens mamma ska bli glad. Jag till exempel kanske inte sa så mycket till min mamma när jag var riktigt liten och tänkte på dagisålder. Mamma, jag älskar dig. Jag kanske ritade en teckning till henne och gav istället så hon skulle få det. Men det gjorde jag också för att jag själv skulle få uppmärksamhet och hon skulle säga vad du är duktig och se på mig. För jag behövde väldigt mycket uppmärksamhet, att någon var med mig hela tiden för att känna mig trygg och känna mig bekräftad. Så det är jag väldigt, väldigt tacksam över att mina föräldrar la ner så mycket tid på att vara med mig när jag var liten. Och offrade så mycket av sin egen energi och egen tid med att vara med mig. Men det måste man ju som förälder också ha egen tid. Och är man då ett par, liksom man och kvinna, så kanske man ska dela upp det här. Vem stöttar till i den här situationen barnet? För att det kräver ganska mycket av en som förälder om man har ett barn med någon form av handikapp. Det behöver ju inte vara autism. Och många barn med autism får också såna här utbrott, att de kan bli väldigt ledsna och arga om någonting blir. Till exempel som man inte har planerat. Bestämmer man att vi ska åka iväg idag och så regnar det så man inte kan det. Så kan det vara så svårt att acceptera för ett barn med autism. För man har byggt upp det där att förväntningen att ja, men vi ska åka iväg, då är det det som gäller. Det är liksom en värld man lever i lite som svart och vitt, rätt och fel. Det blir helt enkelt fel om det inte blir som någon har sagt. Och då blir man ofta jätteledsen eller arg och kan ha utbrott i flera timmar. Min mamma har sagt det nu när jag är vuxen att det hände när jag var liten. Att hon märkte på mig att åh nej, nu börjar energin ta slut. Nu kommer det snart ett utbrott. Att alla i familjen fick ju verkligen offra allt de höll på med. För det är ju inte så roligt om man har en dotter i familjen, särskilt när man har andra barn som i flera timmar ligger på golvet och jätteskriker och har någon typ av ångestattack och man inte riktigt vet vad man kan göra för att hjälpa till.
Men där kan det också vara det bästa sättet, tycker jag personligen. Det är väl olika från barn till barn också, om ens barn får ett utbrott. Och låta den vara och lämna den och hämta upp sig själv. För kommer någon när man är i de här riktiga ledsna utbrotten och börjar, nej men varför är du ledsen? Försöka reda ut saker. Det är så svårt att göra det när man är inne i de där känslorna. När jag själv har utbrott så vet jag egentligen inte upp eller ner. Jag är bara i den känslan och kan behöva tid liksom att lugna mig innan man kan lösa situationen. Så det tror jag är nog det tuffaste med att vara förälder till ett barn med autism. Just den här känslan att man aldrig gör tillräckligt. Det finns alltid mer man ska göra. Och går man till habiliteringen så säger de där, ja men du kan stötta ditt barn genom att göra den här övningen. Eller har ett barn svårt att kommunicera, ja men stötta med de här övningarna. Att man måste göra så mycket mer än att bara vara förälder. Och det kan ju också göra att relationen blir lite annorlunda till sitt barn. Om man ska vara liksom både arbetsterapeut, logoped, psykolog och allt möjligt till sitt barn. Att relationen blir lite annorlunda när man aldrig får den här tiden att leka med sitt barn. Som är så viktigt. Och det leder faktiskt in till det jag tänkte avsluta med att säga. Det är just så här, hur viktigt det är att leka med sitt barn. Att man får träna i sociala sammanhang. Men även det här när man blir äldre och när man är liten också. Att man kanske inte måste leka så himla mycket med andra kompisar eller umgås med folk. Efter dagis eller efter skolan. För ofta är man så trött då när man har haft autism. Man har bränt all energi och fått liksom den här boxen full med liksom social interaktion. Jag brukar säga det att om man har liksom en liten låda vad man behöver fylla socialt för att må bra. Så är den ganska liten i alla fall hos mig. Så för mig räcker det väl nu liksom att gå till jobbet och träffa folk socialt. För att jag ska känna mig nöjd, för det tar väldigt mycket. Och jag blir imponerad av dem som kan säga att, nej men jag i tonåren speciellt, jag var på fest, det var så himla roligt, det gav mig sån energi. Och så kommer de efter helgen och är jättepigga för att de har partat hela helgen. Och jag tänker bara, hade jag varit på den där festen, då hade jag varit däckad i flera veckor för att all energi hade tagit slut. Och det kan ju vara lite svårt kan jag tänka mig som förälder och förstå det där att ens barn kanske inte behöver eller vill ha den här sociala interaktionen som många andra barn och ungdomar vill ha. Men sen är det ju även viktigt att ens barn faktiskt får möjlighet att träffa andra på sina förutsättningar och premisser och så att det fungerar så att man kan utvecklas socialt. Men det sista nu, innan jag avslutar, jag ser jag pratar så länge jag vill säga, är ett stort tack till alla er fantastiska föräldrar och till mina föräldrar också. Som kämpar för era barn. Som ringer till skolan. Som ringer till dagis. Som står upp för vad era barn behöver. Och det kommer säkert hända. För er som är föräldrar. Att ni får höra, nej men så där stämmer inte. Det där behöver inte ert barn. Men stå på er. Ni vet vad ert barn behöver. Ni känner ert barn bäst. Sen gäller det också att lyssna på andra och göra ett samarbete med skola och dagis och i andra sammanhang, fritidsaktiviteter, till exempel pedagogerna där, och hitta en medelväg som fungerar. Men stå på det. Om någon säger att det du gör är fel eller om du är på lekplatsen och ditt barn får ett sammanbrott och blir ledsen och andra föräldrar ger dig onda ögat och ifrågasätter din förmåga som förälder, så har det inte med dig som förälder att göra. Det har med att göra att ditt barn fungerar annorlunda. Och är det så att du har ett litet barn som aldrig kryper upp i din famn och ger dig en kram, så betyder inte det att ditt barn älskar dig. Varje gång ditt barn möter din blick, eller sådana här små, små saker som man själv märker som ens barn gör, kan betyda att barnet visar jättestor kärlek. Bara det att barnet känner sig tryggast i din närhet som förälder betyder att ditt barn älskar dig allra mest på hela världen. Du är en fantastisk förälder. Glöm aldrig det, vad som än händer och hur ledsen ditt barn än blir. Så ta inte åt dig allt för mycket att det är ditt fel. Det beror på att ditt barn fungerar annorlunda. Det beror på att ditt barn har autism. Men nu ska jag ta och avsluta och tack så jättemycket för att ni har lyssnat så här länge på mig. Hoppas ni har lärt er någonting. Och har ni någonting ni skulle vilja att jag pratar om eller har frågor eller funderingar,
är det ju bara att skriva det i kommentarerna här under eller på mitt Instagram-konto eller Facebook-konto som också heter Funktionssvara. Ta hand om er så syns vi i nästa video. Hej då!